Där var det första då, Kujovic. Emil Kujovic, Jan Andersson knyter näven, Norrköping med i matchen igen, 2-3. Andreas Johansson spelar fram till Kujovic som gjorde sitt första mål i Allsvenskan. Drömstart på den här matchen. Sebastian Holmén slarvar lite grann, det utnyttjar Alhaji Kamara, snor till bollen och frispelar Emil Kujovic som enkelt kan rulla in 1-0 till IFK Norrköping efter bara en minut spel. Abbas Hassan, målvakten i Elfsborg, helt chanslös och Kujovic. Kujovic, han var i slag idag. 20 minuten, fin passning fram till Kujovic som rundar Abbas Hassan som är långt ute. Och Kujovic gör sitt andra för dagen, tredje för säsongen. Det är en spelare som kan komma bli väldigt viktig för Jan Andersson framöver i Allsvenskan. Har själv sagt att det finns. Efter 76 minuters spel så skulle då äntligen Norrköping få någonting att jubla över till. Och det är till Emil Kujovic som äntligen hittar målet för Norrköping. Lyfter bollen Kristoffer Telo, mycket vaken här att nicka ner den till. Istället för 1-1 så blir det 2-0 och det kommer den 38:e minuten. Trautasson, fin nedtagning, perfekt inlägg och nicken ifrån Emil Kujovic. Tungt för Brommapojken är ett visst underläge i den här viktiga matchen. Skickar han in 2-0. Ett vackert avslut av Patrik Ingelsten, hans fjärde mål för säsongen. Men Norrköping skulle inte ge upp och få reduceringen efter 58 minuter. Och det är Emil Kujovic som vi har haft för säsongen. Det skulle gå ytterligare ungefär 10 minuter så kommer det här skottet från Trautasson och returen Kujovic. Matchen 68 minut. Norrköping var i kapp. Spelmässigt faktiskt förbi och dominerade händelserna här på Falkenbergs i matchen och hade kontroll på det mesta och det blev ännu bättre när Kujovic gör 3-0 efter en timme spel framspelad av Alhaji Kamara och Kujovic. Han är uppe i 8 fullträffar nu för IFK Norrköping och det här var ett praktfullt mål, lura bort det Väller och Allbåge. Oj då, Thorén går bort sig. Här kommer Trautasson. Kamara går mot första. Här finns Kujovic med en jättemöjlighet. Gånger två! Och andra chansen sätter han. Det är 2-0-3 för Norrköping. Efter 41 minuters spel. Utan han bör vara där. Visst, första avslutet täcks bort. Men sen är han ju så mycket längre än förfarande där. Vi ställer Wikström och det visar också framhållen i nätet. Man fick utdelning i den 66 minuten. Det är Nyman fram till Kujovic. Och Oskar Jansson tappar in den där bollen, snöpligt givetvis för Örebro. Glädjande för IFK Norrköping och Kujovic. Han är uppe i 10 fullträffar nu och 2-0-ledning för Norrköping efter 66 minuter spel.